Efter halloween och alla helgona har varit någon gång Välkomna ska ni vara tillbaka till podden Also known as Synkat Podcast Med mig, Mattias och Josef Som sitter här bredvid Josef, kan du säga en sak till mig som man kan säga både i sängen och vid matbordet med föräldrarna? Vill du att jag ska komma på någonting nytt? Eller ska jag tala något av allt vi ja, vad du vill, vadå något nytt? Jag har inte hört det här tidigare Aha, nej. Så jag tänker, det, någonting det. som man kan säga både vid matbordet när man sitter med sina föräldrar uh -huh. och någonting som du kan säga i sängen. Samma fras. Mm. Um. Ska man äta det där med sked eller gaffel? <skratt> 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 vi hade en liten sesh här innan vi började igång. Jag, försökte, vi jag hade glömt bort alla som vi hade sagt jag fick lite press på mig. Vad var det du sa? Usch, inte mjölk. <laughs> man kan... Nej, det ska jag inte säga mer. <laughs> Slå den i stjärten så kommer det mer. Ja, det var den jag tänkte på. Ja. Jag kommer inte ihåg vad du sa. Det var ganska kul. Det kan man leka hemma om man vill. Ja. Välkomna ska vara tillbaka till podden. Idag är det avsnitt 57. Det har du koll på. Mm. Vecka 44. Det har jag koll på. Det har du stenkoll på, ah. för att just nu har ju du dunderlov. Jajamensan. Höstlov. Mm. Bästa på hela året. Nej, det är väl sommarlovet? Sommarlovet är ju längre, men höstlovet är ju under den bästa årstiden. Så här kan man ju liksom... Bara sitta hemma och gamea. Sitta hemma och gamea, gå ut och ta en promenad när det faktiskt är promenadvänligt väder. För det är det inte på sommaren? Jag tycker inte det, det är för varmt. Typ. Ja. Men Eller, du, kan ju inte, oj, du kan ju inte spela discgolf? Eller du kan, men det är jo, kallt. Det, det är kan roligare mig. att spela discgolf på det är sommaren. För typ, liksom, eh, i fredags så var jag och körde discgolf och då, är, då var vädret perfekt. Mm. Men det duggade lite grann och lite blött. Men annars så är ju temperaturen perfekt för discgolf. För då kan man ha på sig liksom tjocktröja och långbrallor. Och, mm. och när man mm. rör på sig så, så blir man perfekt bra. temperatur. Med Men fingervantar. Ja. på händerna. För man blir lite kylig om fingrarna. Ja. Men jag tycker att det, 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 är inte, det, det är mindre skönt typ i juli att spela discgolf när det är Liksom, oh, 28 warm. grader, man får ju dö. Nej, oh. Vi har inte 28 grader kanske? Men... Jo det kan vi nog faktiskt ha på sommaren. Och så går man runt i kortbyxor och sen så är det och högt så är det gräs. mygg. och, och fästingar. Oh. Oh. Så, så fort september tar vid, då börjar året för mig. <laughs> <laughs> och Hur länge håller du på då? Året? Ja, fram tills typ idag, 30 oktober. För nu kommer vi börja förstöra vår liv Med att spela julmusik oh. överallt alldeles för tidigt igen. Ja oh. Det, nej men det, det blev jag irriterad på i helgen också faktiskt. Jag såg att man hade börjat julpynta i affärer och grejer. och bara. Men vi har ju inte ens kommit förbi halloween. I och för sig är inte halloween så stort i Sverige egentligen. Men ändå, vi kan väl komma förbi det först. Vi kan väl få komma in, åtminstone få komma in i november innan vi börjar pynta för jul. Ja men alltså vi får inte, ha, vi får inte uppleva hur. Jag och Rachel på det här igår faktiskt. Jag, mm -hmm. jag, jag blev arg. Ja det är klart. Eh, och eh, ja varför måste vi börja fira Jag, jag, jag tycker ju till 100% så här är det. Det här är faktuellt just nu som jag berättar för er. Att anledningen till att julen börjar så tidigt och man blir övertygad är att nej men det är klart man ska börja pynta till julen tidigt. Julen är ju så mysig och vi måste ju hålla på med det länge. Det är ju för att julen är ju den högsta tiden, tiden varje år som tjänar absolut mest pengar. Mm. Man blir ju grundlurad om man börjar så här Ja, Vi ska börja med allt julpynt och allt julhandlande och allt julmys. Alltså, mm, vi bygger pepparkakshus 3 november! <laughs> ja, men, alltså... <laughs> jo, men, det är men Det känns som att vi har pratat, pratar inte vi om det här, just det här förra året i podden? Säkert, för jag känner igen för, det. För, ja. för, för att då nämnde jag det här också, att när jag bodde i Norge, då har de ju skatt, om det är skattefritt eller halva skatten i november. Mm. För, så då får du ju ännu mer lön för att köpa ännu mer ja. julklappar. Det tyckte jag ju var nice, då. för jag köpte ju inga julklappar. Men de vill ju att man ska köpa en massa julklappar. Ja, är, jag tycker det är helt otroligt. Jag tycker att om man ska börja med liksom jul på riktigt, klart man kan börja slänga upp någon Jesuskrubba eller något i vardagsrummet. Det är ingen som bryr sig om det. Lite, lite halvvägs i november någon gång, mm. om man känner för det. Men liksom, börja spela julmusik i butiker. Och, liksom, det, jag tycker första advent som tidigast. Jag vill ju gärna att det ska vara lite mer intensivt. Man gör ju ja. inte så här med... Alltså så här, fattar man, att man skulle börja i liksom februari och börja pynta inför påsken. Liksom. Ja. Och Eller... sen börjar man dansa runt midsommar och alltså sjunga midsommarsånger. Liksom. I april? Ja, alltså. <laughs> fattar man hur sjukt det är? Det räcker med två veckor jul. Ja. För två veckor innan jul, då börjar man lyssna på julmusik, pynta, ha det trevligt och allt, allt här asmysigt. För då är det perfekt, liksom, det är mörkt och man kan mm. börja bli lite lycklig. Men hur länge ja, håller du på då? Alltså när är den över? Är det över på juldagen för dig? Eller ja efter juldagen kanske, alltså då börjar man lugna ner sig men man har ändå lite julfeeling. Men den julfeelingen är ju borta nu halvvägs i november. Mm. Jag blir ju förbannad för jag brukar älska julen. Ja. Jag gör inte det här längre. Du får bara ignorera, du får så här skygglappar, se inget annat. Ja, Skit i de andra. Det är så jag har gjort på julen. Jag, jag försöker att gå och handla så lite som möjligt för jag blir förbannad. Mm. Om jag går och handlar så har jag hörlurar på mig med musik mm. som inte är julmusik. För att gör mig en tjänst nu, okay. när du går hem idag. Ja. Alla ni som lyssnar också. Försök att hitta på liksom, fler än 20 bra jullåtar. Och så tänker man, nej det kunde jag inte, jag kanske kom på 25 som mm. mest. Och så sätter man den i en spellista och så lyssnar du på det i tre månader. Mm. Det skulle man göra som en någon annan musikstil? Alltså så här, nej. Det det, man blir ju mentalt... <laughs> ja, men om, du tänker dig, om du tänker dig hur jobbigt det är för dig och för mig som går in i butiker och handlar och vi har den här julmusiken. Tänk då på de som faktiskt jobbar. står och jobbar i ja. det där. Mm. Alltså, jag kommer ihåg när jag jobbade i en sportbutik och det var november, december. Då hade de en eller två julskivor ja. med 20 låtar på. Alltså det, jag höll på att bli galen. Yuppie-djupi-djup djupp, igen! <laughs> jag blir tokig! Alltså fy fan! Jag ska gå in, jag har en, en julspellista som jag tycker om att lyssna på på mm. julen. När jag, får, eh, liksom, när jag tycker att det är dags. Jag tyckte och, att det var ganska upp, eh, upp, uppfräschande när jag, eh, när jag blev tillsammans med Anna och vi jag började vara lite hemma hos dem vid jul också. Mm. för att den skivan som jag pratade om är den skivan som jag haft hemma också. Men hos Annas familj så har de haft att de lyssnar på Peter Jöback ja. alltså, och hans julsånger. Mm. Då känner jag så här: wow, tack i alla fall för en frisk fläkt <här> så jag kan lyssna på lite annan julmusik än den jävla... <här> och jag är på jul igen! Jag tycker den låten är förbannat dålig också. Ja, eh, ja, det, står, det, är mesta då? det står inte hur många låtar jag har i den här spellistan. Tycker man inte på info? Eller någonting? Ja, men jag försökte men det... ja, Boomer, Josef försöker. Ska han, så här, ska han bli musiklärare så fattar han inte ens hur Spotify ja, men du, får, du, får, du kan få pröva själv här sen. Men, eh, den, den, är, den är i alla fall tre timmar och 46 minuter lång. Om du delar spielisan. det på... Ja, liksom. det är ju, om man är vaken en, en hel dag mm. så är det liksom tre eller fyra genomlyssningar om dagen. Mm. I tre månader, två, två och en halv månad, två månader kanske. Då. Ja. Men alltså liksom, det är, och, och då har jag också olika versioner av samma mm. julåt i den här spel. Jag har en a cappella-version, jag har en rockversion. Har... Mm. Så att det är inte så att jag har, har tillräckligt många. <laughs> så det är liksom, ja. Och den nyaste jag har är typ den här Santa Tell Me med Ariana Grande, typ. Santa Tell Me if you really there Liksom det. Ja, fan. Ja. <clears throat> Vilken är bäst bästa tycker du? Bästa jullåten? Det, det har vi säkert också pratat om förra året, men vi kan ta en liten refresher. Ja, jag, jag tycker uh, the Christmas song. Den, den slår faktiskt allt. Vilken då? Chestnuts roasting on ja, an open fire Ja, jag gillar ju den, den svenska jullåten med de förkylda barnen. Det är ju min favorit. Jag blir alltid så glad när jag hör den. Eh, hur fan? Ja, oh, nu tappar jag bort det. Då vill du Vi jag... tappa hejen ifrån taket. <laughs> jag pratar så kul. Och sen så kommer det någon unge som vill ha, ett, jag vill ha riktig riktigt ljud. Och så, så bara haa, det är bara det lilla. undrar hur det gick till när de spelade in den. De ja. bara gick in till ett dagis och bara okej, okay, var har vi de mest förkylda barnen? <laughs> kommer. Och sen är det någon unge som bara Tobbe, jag vill ha en Donkey Kong' ja. så, så, <laughs> Mitt i sticket liksom. Jag blir alltid glad oh, när jag, jag hör God. den. Annars så tycker jag inte att det är så många bra. Julåt, Men den där är bra också. Mm. Fan man skulle ju skriva en julåt. Jag tror att då är man nog ganska set for life om man skriver en julåt som kommer in på en sån skiva. Ja, som så här. ja men det är typ med Mariah Carey med All I want for christmas is you Och sen är det den här, är det Wham? Nej vi kan Last christmas Den har vi hört den har vi en med. miljard gånger. Ja. Och jag tror att Liksom, Mariah Carey, jag hörde när hon någon liksom, att hon tjänar ju så sjukt mycket pengar varje jultid. Liksom. Mm. För det blir så många streams av just den här låten. Det måste vara svårt också att göra en ny originell ja. jullåt. För allting är ju redan sagt om julen. Det är men, nice det är... att det är mörkt och snö. Ja. Tända ljus. Tomten pissar på taket. Ja. Och, och små nissar. <laughs> Fan. Ska vi lämna en kommentar om ni tycker att vi ska släppa en synkat jullåt i år? Ja det hade varit kul. Jag har ju alltid tänkt att jag skulle vilja göra ett julalbum bara för skojs skull. Men det, blir alltid det har så jag bara... gjort det. Ja, ja, men det blir alltid så mycket jobb då. Ja. Om så, alltså så här, men en låt skulle man ju kunna göra. Ja. Det fanns... Men du har ju redan börjat skriva första versen men där du hittar på den. <laughs> det är mörkt som fan och det är snö ute tända ljus och tomten pissa på taket. <laughs> och nissar. <laughs> ja, nej, men jag tycker vi lämnar julen nu. Vi ska inte ge det mer utrymme. Ni, ni kommer inte höra någonting om julen från oss förrän första advent. December. Nej, första advent. Första december brukar det brukar vara min open the gates för musiken i alla fall. Och sen första gången det snöar så brukar jag gå ut på en promenad. Men det har inte med julen att göra. Det har med vintern att göra. Mm. Men det, nu är vi ju Ja, När vi spelar in det här så har det ju inte varit Halloween än, men det kommer ju vara Halloween imorgon. Vad ska du hitta på? Ska du gå ut och busa eller det godis? Inga planer överhuvudtaget. Kanske och... dra på någon skräckfilm eller något hemma. Mm. Men det har vi inte sagt någonting om. Under det här lovet så ska jag byta däck på bilen. Jag ska kontakta flygbolaget. Och... Flygbolaget? Ja, vi har ju fortfarande inte fått tillbaka några pengar. Aha. Från eh, när vårt flyg blev inställt hem ja. från Spanien. Ja ah, just det. Det jag pratade du om fick, i podden. Vi fick bo två nätter på hotell i Amsterdam. Amsterdam ja. äta massa, alltså, köpa dyr mat. Liksom. Och bara, ja, men det, det är bara att ta in på ett hotell och sen skickar man in till oss efteråt och så får man tillbaka pengarna. Okej, okay, ja, då så. Då får vi väl stå för det här. Fick Vi liksom tömma våra konton. Mm. Det var väl 8000 eller något som gick åt på. Mm. Eller 4000 eller 4, någonstans däremellan. Sen när man mejlar in så tar det två månader att få svar. När man väl får svar ja. så är det liksom ett uppenbart inte personligt svar utan ett automatiserat svar man får mm. där det står att det här är inte vårt ansvar. Vi hänvisar er till det här helt andra flygbolaget. Mm. Man bara så jag ska leta upp. Ett, de gömmer ju sina telefonnummer så sjukt väl det här företaget. Mm. Jag har gjort det flera gånger jag behövt ringa dem. Mm. Och Man hittar inte numret om man inte letar i typ två timmar. Mm. Alltså det är väldigt väldigt så. För att hitta rätt telefonnummer att faktiskt kan prata med någon, för då brukar det gå på 20 minuter mm. att lösa sådana här saker. Mm. Liksom när vi fick vårt flyg eller flyttat när vi skulle dit. Nej, när vi skulle hem, mm. så hade de ju bytt så att vi flög tidigare till Amsterdam, men inte att vi flög tidigare från Amsterdam till... Nej just det, så det funkar äh, inte med connecting flights. Nej, där, äh. så att vi, det blir så här: okej okay, <kör> vad nice att ni flyttade åt oss, utan att vi behövde fixa det här. Men nu har vi en connecting liksom, på nio timmar, vad ska mm. vi göra? Och då såg vi att det fanns ett annat flyg de kunde fixa oss till. Äh, men ja, omöjligt att få tag på. Så jag ska försöka lösa det här i veckan också. Ja, men det, det, är bra. det blir min halloween. Ja. <laughs> Kolla på skräckfilm och ringa skräckflygbolaget. Ja. Ja, är, det är bra. Ta inte på det för mycket nu om du ska om du chilla på höstlovet. Jag ska, ska jag försöka. Det, och... launa. Jag har köpt Red Dead Redemption 2. Oj! Till PC? PC. Oh. Ska, ja, ja Nej, om du jag. börjar. Du kommer ju inte kunna sluta, det säger jag det. Jag är taggad, mm. jag ska hem och spela det idag. Får jag bara ge dig ett tips? Ja. Eftersom att jag har spelat spelet, ja. uh, så kommer du få ställas inför ett vägskäl. Ett... Spelet är ju gigantiskt. Ja. Och det finns hur mycket sidequests som helst. Alltså, du kan ju ja. stå och fiska i åtta timmar om ja, du vill. Det kommer jag säkert göra. Om du gör det, då kommer du ju, troligtvis till slut att tröttna och inte spela klart storyn. Mm. Så du, jag, jag vädjar till dig att ha en bra balans med att göra side-story-grejer ja. och göra main story-grejer. För main storyn är väldigt bra. Mm. Jag, ska, jag ska verkligen försöka. Men det, det blir ju, när, man, när jag spelade Hogwarts också, liksom. ja. det är, är såhär åh! <laughs> Det finns att man kan räkna ut procent i hur mycket man har klarat av. Mm. Vad roligt. Mm. Jag kör 16 merlin quests, mm. alltså merlin trials på en timme. Mm. Och sen bara, var jag helt slut. <laughs> ja, alltså så bara, jag vill ja. bara att du ska ha det i åtanke. Men kul. Jag försöker bara visa att jag är öppen för att pröva spel som du lyfter högt. Alltså du vill att jag ska spela alien Desolation? Det är dags. Jag... jag, det, alltså, jag <laughs> Ibland så ligger jag och gråter när jag så för att du inte spelar det här spelet. Hur långt är spelet? Det är åtta timmar gameplay kanske. Ja i och för sig, om, om du... Ja, Jag spelade ju... Det kanske tog mig 40 timmar, 40 eller 50 timmar att spela genom Red Dead Redemption 2. Ja. Så om du tar dig an det så borde jag ta mig an Alien-descalation. Alltså det, det skulle göra mig så glad. Det skulle, <laughs> det skulle vara det bästa. Jag tänkte om man kunde gå in och kolla i bibliotek. Jag har just det in på telefonen här. Ja, det kan man göra. För du ser hur många timmar jag har i Alien. Men du har ju kört det mer än en gång. Jag har spelat igenom det två gånger och min playtime är 27 timmar. Nästan 28. Ja, så då tog det säkert dig 13 timmar första gången eller någonting. Ja, men tänk dig första gången man gömmer sig för den där Alien, Man sitter ju en, en timme i en ventilation och Vågar ja. inte gå ut liksom. Så. Ja, kanske. Ja, vi får, får se om jag är sugen. sugen. Skriv en kommentar om ni vill mm. att, man, att man ska spela Alien Isolation. Nej, jag vägrar. Men om man vill se någonting läskigt så kan man ju faktiskt gå in och kolla på en av mina senaste videos nu. Den kommer ju upp imorgon på Halloween. För Halloween special. Vi gör en Halloween special. för att för sex år sedan så gjorde vi en halloween-special som folk har hållt högt. Där mm. vi hade fyra facecams när vi spelade en uh -huh. speciell scary map i spelet Garry's Mod. och Sen kom de ut med del två. Jag tror det var i år, eller om det var förra året så hade de uh -huh. kommit ut med den. tänkte jag det blir perfekt. kör vi där Halloween-special. Det var kul. Det var kul. Det var kul. Jag många. Så ni får gå och titta på den, det tycker jag. Ni behöver inte gå och titta på den, ni kan ju sitta kvar om ni... Eller det, det beror på vart ni är. Det beror på vart ni är, men finn en plats där ni kan titta på den. Ja. Uh. Mys i 40 minuter blev den. Oj! Ja. Mm. Och jag tror att jag har sett nästan hela. Jag har uh, haft den igång lite till från. Jag har ju fått lite så här early access. Early access, ja. Mm. Du har också kanske sett lite unedited oh. footage. Du var ju också med och spelade <laughs> in, så du vet, vet ju det vet det, vad som ja. händer. Nej ja. ah, jävla helvete. Jag skulle också passa på att säga nu i början av avsnittet att uh, om, nu är det torsdag om ni lyssnar på den här när avsnittet kommer ut. Eh, om ni bor, eller, eh, bor i eller i närheten av Jönköping så kommer jag att vara där imorgon, alltså på fredag. Mellan 12 och 4 ungefär eh, i, A i A6 Gallerian. Mm. Där vid Elgiganten butiken kommer jag att stå Ska man säga hej och så ska man försöka att slå mig i Mario-kart men ni har inte en chans. Och Sen om man är i Stockholm lördag, söndag så är jag där på Comic Con i Stockholmsmässan. Både lördag och söndag. Se om jag kan hälsa på Elijah Wood som ska vara där. Mm. Jag har en, en elev faktiskt som ska dit. Till Elijah Wood? Och till El Martin Bum. Till Comic Con eller? Till Comic Con. Ja, ja. Han, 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 han frågade mig först, ska du till Comic Con? Nej, det ska jag inte. Nej ah, okay. Men jag ska dit. Mm. Träffa Matte och Elijah Wood. Ah, shit, då måste du hälsa så här, från mig. Mm. Så om någon kommer fram och hälsar från, från mig så kan du hälsa att han ska jobba hårt i skolan. Ja, det ska jag göra. Mm. Vad hade du sagt om du hade träffat Elijah Wood för att göra liksom ett intryck? Jag hade inte velat göra ett intryck. Jag, jag kan tänka mig att han kommer träffa extremt många personer som kommer säga väldigt många saker. Mm. Jag hade bara velat säga, my man, I, I love what you did in the early 2000s. No, not so much. <laughs> Nej men jag, Nej, menar... jag vet inte vad jag ska säga. Tänk jag dig, dig, du kan, du har jag chansen... hade blivit jättenervös. Ja men liksom, tänk, du har, ju, du har ju en chans att säga någonting som han kommer tänka tillbaka på. Det du, du, du kommer han vet... inte. Ja, men du vet ju själv att det är så här, ibland har man ju träffat folk alltså så här, som har kommit fram och vill ta en bild eller, mm. eller säga hej. Och vissa av dem minns man ju för att de sa någonting speciellt, mm. eller gjorde någonting speciellt. Så du har ju chans att göra det för Elijah Wood. Ja men jag... Jag tror inte att jag har den eh, grejen i mig, som eh, vissa har. Jag tror jag hade blivit supernervös, jag hade bara velat gå fram och säga ”Vem vill ju vara Viggs?” <laughs> <laughs> alltså, ja, det, som jag har sagt, men det har han säkert hört. För att jag är rädd för att vara liksom en sån här som, nu ska jag vara lite rolig och så säger något som man har hört hundra gånger så blir det stelt. Mm. Så vill jag bara att det ska vara organiskt stelt. <laughs> Där jag <laughs> liksom bara går fram och säger, I, I, I love the Lord of the rings. I love what you did as Frodo. Mad respect, can I have a picture? Mm. And maybe an autografe. <laughs> autografe. <laughs> Ja jag hade, hade varit nöjd där liksom. Mm. Bara få träffa honom. Hej Elijah You know when you were a little shorter version of yourself <laughs> With big stor With big foit. Man Men you know I loved you in Green Street Hooligans. <laughs> <laughs> oh, I did that too actually That's oh. a good film. Jag tänker att han måste... 90% av de som kommer fram till honom måste säga att, oh, fan var bra, jag älskar Lord of the Rings. Liksom. Oh. Då, därför man ska säga något helt annat. Men så vet man inte, jag vet typ bara Lord of Rings och Green Street Hooligans som han har varit med i. Han, jag vet att Kenny kollar på någon serie som han var med i va? Typ Mr Robot eller något. Mm -hmm. Eller var det Daniel Radcliffe? Kanske? Det kan ha varit Daniel Radcliffe. Ja, jag vet inte Men, jag vet inte vad jag skulle säga, jag minns när jag... Det är inte ofta jag träffar liksom kändisar som jag ser upp till. Eller så, på så sätt. Jag, jag har typ endast, när jag var liten träffade jag Tobbe Trollkar. Då gav han mig en high five för att jag och min kompis Rasmus breakdansade innan han skulle upp på scenen och köra trolleritrick. Trolleri trolleri vi hade en breakdance uppvisning Så var svindålig jag och min kompis oh, Rasmus. var Då bodde vi i Sundsvall. Vi trodde säkert att ni var jättecoola. I parken där. Ja, det trodde vi definitivt. Men jag var ju inte lika bra på breakdance som han var. Eh, eh, så han gjorde liksom coola moves och jag så gjorde en dålig moonwalk typ och sen stod och pekade på honom och han snurrade och grej. Eh, Och Sen gick vi av scenen och Tobbe Trollkarl var där. Riktigt bra gubbar, riktigt bra. Och så gav han en high five till honom och jag var wow. Sen har jag träffat E-Type eh, e någon gång i någon galleria också i Sundsvall. Mm. Eh, innan han hade någon spelning där. Och, eh, men eh, jag kan inte minnas att jag tyckte det var så coolt då. Liksom. Nej. Eh, jag var på Ullared en gång och då var eh, Glenn Strömberg där. Ah. Och eh, sålde sina tröjor typ. Och mm. signerade sin bok eller något sånt. Mm. Och, och jag ställde mig i kö, alla andra stod där med böcker eller något de hade köpt som man skulle signa. Liksom. Mm. Jag ställde mig där och bara Undrar om han kommer skicka bort mig för att jag inte har någonting eller inte har köpt någonting. Men jag kom fram och han bara tja tja. Jag bara tja, är det, är det lugnt? Om jag, kan vi, här, jag har ingen men kan vi ta det är ett foto typ? Eller? Jag bara, han bara, ja, kom hit. Och så står vi bredvid så här, jag var skitnervös. Uh -huh. och jag stod bredvid honom och tog en bild. Så här, jag bara, ska du, ähm, ja, du äh, vara i studion något i, i, i helgen? Eller Det, det är ju man, det, det är United liksom ja men nej, i studion har jag inte varit på länge länge vet du. Men, nej, i studion det tror jag inte på. Ett... Ja, men, jag menar så här, alltså, ska du, komma, alltså komma till, ska du åka till England? Och komma till... Ja, jag menar det ska jag. Okej, ha så nice, ses då. Jag, ja, jag kommer kolla online. Shoo, hej då, tack. Och så breakdancear så du iväg. <laughs> och så var Tommy Trollkarl där och gav mig high five. Ja, men, liksom, det är liksom de en, de enda till Glenn. Det är liksom enda gången jag minns att jag var riktigt så dålig, nervös liksom. Mm. På att bete mig socialt. Och man har, jag har en bild som är på min Instagram. Där jag träffade honom. Jag ser ut som att jag liksom har gått igenom sju svåra år för att komma <laughs> dit. Liksom. Oh, cool. oh, men nej, man... Har du någonsin träffat, alltså, för annars, annars de andra som jag har träffat, är liksom jag har träffat liksom whippit och Polsker, de här som man ändå har tittat på men som man också har spelat spel med så det blir inte samma grej. Mm, som man kan räkna som stora kändisar som andra skulle kunna träffa och bli nervösa över. Ja, nej jag tror faktiskt inte att jag har det. Jag tror att det är att du att du själv har uppnått den, den statusen? Jag kan ju känna det i, i youtube svären mm. att, att folk kommer och frågar mig och om, om ta bilder och skriva autografer och sådana saker. Och, mm. och därför så har jag en annan inställning till att träffa andra YouTubers. Mm. än fast jag också tittar på dem mm. Ja, nej. Ja, det, jag det har ju träffat många i, I samma sfär som ja. jag, och då känner man ju så här. vi är jämlikar här ja. på något sätt. Precis. Men till exempel Elijah Wood är ju Han är uppe i stratosfären. Mm. Liksom. Det är ja. onåbart. Så det är nog, nej men någon sån har jag aldrig träffat. Jag gick ju förbi, förra Comic Con så gick jag ju förbi han, en av de som är med i House, nej vad fan heter den här? Inte, alltså den nya Game of Thrones-serien, heter den? A House of the dragon? House of the dragon, det var mm. en där som, jag, som ah, var där, där som mm. jag gick förbi. Men det var inte så att jag kände oj fan, ni höll på att bajsa på mig liksom. Nej. Så jag vet inte, jag vet inte vem det skulle vara. Jag kanske skulle bli när det var som jag gick fram till Elijah Wood. Ja. Who is you, your favorite uh, character in, in the Lord of rings? Mine Dumbledore! <laughs> Nej jag vet inte faktiskt. Men jag hoppas att ni eh, som ska till Komisk Con tycker att det är kul att träffa Matti Mum eller Elijah Wood eller jo. whatever. Hubbe hänger ju också med. Ja. Som, eh, Han är cool också. Ja, som är med. är um, så att eh, du har börjat kolla om vänner? Ja. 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 <laughs> ja. ja det är ju sad. Ja det är sad. Det är, we've lost the first friend. Mm. E, lite dramatiska omständigheter. Ja, det har vi börjat göra. Kände du att det var, liksom, för ni började kolla innan det här hände ju. Ja, det gjorde Kände du att, Typ två dagar innan. Så, av sjuk coincidence Ja, ändå. faktiskt. Eh, det ska vi kanske ska säga det för de som inte vet, men en av, dem som, oh. en av skådespelarna som spelade Chandler Bing, Matthew Perry, mm. gick ju tyvärr bort i lördagskväll oh. Det var SÄD. Det var SÄD faktiskt. Jag, jag fick reda på det på ett sånt konstigt sätt. Eh, för att, så okej, okay, det här är en liten story då. Jag satt och scrollade Reddit mm. och så var det en som var så här poorly aged things subreddit den kom upp typ, mm. Eller liknande, typ damn that's interesting eller någonting. Mm. Och så var det ett, ett gammalt klipp från iCarly. Mm. Där någon av de här karaktärerna, iCarly, sitter och tittar på tv och säger så här, I'm watching this show where David Schwimmer has been holding his breath for eight minutes. Liksom. Mm. Wow. Och sen så lite senare så säger han så här, Oh, I guess there won't be a Friends reunion. Och då implyar då att David Schwimmer har drunknat. Mm -hmm. Och David Schwimmer spelade då Ross i Friends. Mm -hmm. Och att då när jag, när jag såg den så bara, Ja, oh, vad rolig liten grej. Mm. Det var ju så här en throwback liksom mm. till iCarly. Carly. Och så var det översta kommentaren, där var så här, Damn, this is how I find out. Och vad? bara va? Vadå Vad? Va? Va? Ja. Så alltså då googlade ju. Och så alltså bara oh, Matthew Perry dead, Drowned in his bathtub. What the fuck? Fick du... Men var det på söndagen då? Nej, det var lördag kväll. Alltså då, ah, okej. Okay. Presumably. Alltså de ah. hade bara gissningar. Jag tror det var lördag kväll om det var söndag morgon. Jag vet inte. Ja, för jag fick veta det på... För det var tidigt. Jag skickade till eh... Din fru, ja. tror jag. Ja, det var hon som berättade för mig också, alltså, mm. vi vaknade på morgonen och så kollar man på telefonen och ja. då så, så hörde jag hon bara Va? Nej? Och sen så visade hon och då eh, googlade hon på CNN och ja. allting. Ja, det, var, det var sorgligt faktiskt. Mm. Var det. Men eh, ja, ni kollar på vänner i alla fall? Det gör vi. Mm. Ja, vi har det bara... är det första gången för Olivia? Nej det är inte det. Nej, men, alltså, inte det. men hon har sett den typ två eller tre gånger fast aldrig hon har sett typ halvvägs. Okay. Och sen när hon har börjat om så säger jag vet inte vart jag är, jag, är bättre, jag kör från början. Mm. Så hon har så aldrig sett från hon hon har aldrig beslut. sett klart liksom. ah. Och jag har ju sett klart allting typ tre gånger. Eh, eller åtminstone två och en halv. Mm. Så, ja. så vi har börjat kolla på det nu. Eh, vi fick slut på Parks and Rec Vi har ju sett klart hela Parks and Rec så då började vi någon ny serie med liksom så här 20 minuters för att man kan inte pulsa igenom ett avsnitt Vikings hela tiden. Sen har du inte kollat mycket Vikings på senaste. Men... Nej, vi har nog kommit om mer rejält nu. Det tror jag. Vi, vi är just... på säsong fyra nu. Ja. Och vi är nog på ettan fortfarande. Va? Ja. Fan, det är ju så jävla bra. Ja. Alltså det, det är svårt. Jag har börjat kolla på The Walking Dead. Den är bra fram till sen Tredje Första och andra säsongen är jättebra. Tredje säsongen är okej okay och sen så går det bara ut för mm. kul. Det är bara utdraget sen. Oh. Vad um, ja, var någonting jag tänkte på. Just det, reklam! <laughs> det var egentligen inte det jag tänkte på, jag tänkte säkert på något annat. Ja. Uh, jo, vi kollade på, för du pratade om skräckfilm tidigare, att du kanske skulle kolla ja. på det. Anna i helgen bara, jag, tror, jag är sugen på att kolla på en skräckfilm. Och jag bara, Vad i helvete, du har aldrig sagt det. Det är alltid någon annan som har sagt det och du bara, ja. okej okay då. Um, men så kom, så kom vi inte på någon bra skräckfilm. Men då bara, men vi kanske ska kolla på det här Haunting on the house hill, Hill oh, House. Det, den serien, ja. Ja. Så kollar vi på det. det är så det har vi sett två avsnitt mm. av nu, men den är inte jätteläskig. Nej, det, det är ju mer thrillerish, ja. lite så. Alltså, men, lite jump ja. ibland, men ja, den är intressant. Mm. Så vi varvar lite mellan Vikings och, ja. och den nu. Fast det är ju båda långa avsnittsserier. Ja, det är, ja, det är sant. Det är sant. Men, jag men, men den, den, den gillar jag faktiskt. Den och jag, vi gav oss på att börja kolla på den andra uppföljaren sen. <laughs> men den tyckte vi inte var alls lika bra. Nej just det, det såg jag med att det fanns någon. Jag tycker det är ett så förvirrande namn på en serie. bara Haunting on Hill House. För att huset heter Hill House. Ja. Jag vill att det ska heta Haunting on the House on the Hill, typ, ja. eller något sånt. Ba men jag för mig het, finns det inte någon som heter så, för vi har alltid kallat det för typ det. Jo, jag tror att det här brädspelet som vi har spelat heter ja. Haunting on the oh. mansion on the hill eller något. Ja. Ja. ja, just det. Jävligt kul spel förresten. Det är ett kul spel. Mm. Nej men, heter inte Haunting on the house on the hill? Fan, nej jag vet inte, the Haunted Mansion on the hill of houses. Så är det. Ja. Så tror jag. det är så att... Sök på det om ni vill spela ett roligt sällskapsspel. Mm. Vill du spela ett roligt sällskapsspel med mig? Jättegärna. Ja, bra okay. det? Om du tar av dig byxorna. Och ja. så... Nej, vet du vad? så här är det. Fuck, vad hände sen? Vi har ju haft nu, vem sa vad? Mm. Och sen har vi haft, vad hände sen? Va? Ja. Jag ska presentera en ny lek för <gåll> dig nu. Wow. Vad fan kallade jag den nu då? <gåll> <gåll> ja, alla har ju lite samma tema. Vad, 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 vem sa vad? Vad hände sen? Ja. Och nu är det, Sen vad, vem sa? <laughs> nej, Vad händer här? Okej. Okay. Så jag kommer presentera dig ett ljudklipp utan mm. bild oh. och du ska säga vad är det som händer? Okay. Och, när, och så kommer reglerna vara att du får fråga mig, säg tre ja eller nej frågor. Okay. För, för varje. Okej. Okay. Ja. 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 och spännande också det här med kanske då att det är någonting är i ljudform. Mm. För då kanske det blir lättare att spela med om man bara lyssnar. Ja, Det, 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 det... Men det, kanske, det, kanske... det kommer vara svårt för andra att spela med. I alla fall, det, det här är lite... Vad ska man säga? Det här är alfa-beta-versionen. Så får vi se okay. hur det här funkar ja. lite. Okay. Men man kommer också kunna se det här på Instagram. Ja. Så... Okay. Jag ska bara grabba tag i min mus här. Saker man kan säga. både på... <laughs> uh, okej. Okay. Så det här är första, så nu vill jag att du ja. lyssnar riktigt noga. Ja. Ni kan köra när ni vill. <laughs> ja, ja jag, jag tror jag vet vad det här är. Oj, är du... Vågar du gissa utan att ställa jag, frågor? Jag, jag vågar gissa utan att ställa några frågor. Ja. Jag tror att det här är när vi hade haft någon spelning med musikklassen, eller skulle ha någon spelning med musikklassen på gymnasiet. Mm. Och jag och någon till ska åka på stora vita kartongskivor för någon liten slänt. Mm -hmm. Och min kartongskiva åker inte med mig så långt utan den stannar och jag fortsätter glida på min vita t-shirt mm. för den här grässlänten, mm. tror jag. Och, och Vad baserar du det på? Eh, alltså Är det någonting som sticker ut? Som du ja, är liksom det, tänkt? Är, det är ju att eh, du, du filmar som såhär, okej okay, jag kan köra en ny bil. Ja, jag vet inte varför jag <laughs> Och sen att jag hör skrattröster av en större grupp personer. Ja. Det är inte bara vi, utan det Det är resten av den här musiken ja, ja, liksom, okay. ja. ja, men vi får se om du har rätt här då. Det här är så här minne man har för att det finns en film av det. Jag kommer <laughs> inte att ihåg hur det såg ut från mitt perspektiv när det hände. Okej, okay. här kommer det. Ja. Ni kan köra när här. Vi... det är jag och Kenny ja. <laughs> <laughs> Det här blev jag... Jag hade mina gröna hörlurar där också. Ja. Och randiga kalsonger hade jag. <laughs> alltså det... Ja det är ändå... Du hade en färgglad stil här ändå. Du hade gröna ja. hörlurar så hade du liksom vinröda eh, skor. Mm. Och såna här blåa. Ja. Vill ni se hur Josef såg ut? Det här måste ha varit 2013 ja, tror jag. Ja Ja, kul. Och Kenny I fortsättningen av klippet så glider Kenny ner assnyggt. Ah, ja. ja, ja, Kenny hopp. ser så jävla bra ut när han glider ner där. Ja. Ja, jag, trodde, jag trodde inte att du skulle ta den så ja, lätt. Men den den men, tog jag ja. faktiskt. Nu ja, det... ska vi se om du kan ta nästa här då. Ja. Vad tycker du om formatet den så länge? Ja, men det här tycker jag är kul. Ja. Ja. Du vi... hade jag ju rätt, jag kommer säkert tycka att det är skittråkigt efter <laughs> nästa här. Ja, det, det, jag tror det blir gradvis svårare här. Vi ja. mm. får se kan Nej, Nej! Det här... Vi är på väg hem från något parti Och vi har hittat typ någon form av vagn, tror jag. Och jag sitter i den här, och jag tror det är Macke som kör den här vagnen över, alltså ner i ett dike. Från väg och kastar ner mig och jag ramlar baklänges. Ja, det är ja. min gissning och jag tror att jag har rätt faktiskt. Så här känner jag igen. Det här ja, är såhär klassiska klipp. Ja, fan, får vi se om du hade rätt då. Ja. <skratt> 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 nej! Nej! Det är ju en wine. Ja, det är en viner! Ja. Vine, <laughs> Just det! Wow! En klassisk wine en jättefin bild på det här. Ja. Det, det ut som det, i en kurva <söker> sådär hittar de Jesus. Och tre vise männen Följde stjärnan och såg det här. Och <söker> var Maria som slängde ner Jesus i dike. Okej, Jag tänkte då ändå att så här, de här klippen har vi ändå skickat ja. till varandra, så det, det var inte så konstigt att du kunde dem. Men det här har jag ändå grävt lite i, och om du sätter den här utan att ställa en fråga ja. Då är du riktigt bra, Riktigt bra. riktigt bra men jag blir inte ledsen för dig om du måste ställa frågor. Okay. Så då kör vi. Oh. <här> det är så många <här> form av ja, Jag tror att någon spelar trummor. På. Men ett otränat öra kan ju tycka att det låter som Någonting helt annat. <här> ja. Någonting man kan göra både i sängen och i, vid matbordet. Men, äh, det, det här måste ju vara något klipp från repan säkert. Mm -hmm. och vad baserar du där på? Det är kul om du liksom ja. varför du tror... Ja, för att det, det spelas musik i ett ljudsystem, metalmusik. Mm. Och någon säger “ooooh” och jag vet inte om det är jag. Eh, och sen någon som kommer in och spelar... Är det i repan? Är det din första fråga? Det är min första fråga. Ja. Mm. Eh, är Charlie med i det här klippet? Inte så att det syns i bild, men jag, jag vet inte, det kan vara att man hör honom. Okej, okay. okay, det har mina två frågor där. Mm, jag har en sista om det behövs men... Det är någonting som sker i alla fall i klippet, alltså, om vi kollar på klippet sen kan vi se att det är någonting som händer. Ja, precis. Uh, ja. Mm. Vad kan det vara? Uh! <laughs> jag, vet. För jag tänker för är det någon som ramlar och sen så börjar någon spela trummor på stjärten på Det är min gissning faktiskt. Det är, <laughs> det är min gissning. En, det är en bra gissning. Ja. ska vi se om du minns det här. Ja, får se. Vad är det för frilla? Åh! <laughs> oh! oh! mm. Och sen börjar jag spela... <laughs> alltså! <laughs> wow, vad är det för... Det fan, jag har samlat in My från ja. <laughs> uh, Mumin-dalen. Alltså den där frillan, ja, jag hade Skillexfrisyr uppsatt i en liten uh, liksom krukfrisyr. <laughs> Men bra hopp. Ja jättebra spänst över, faktiskt. Över det där. Jag brukade ju vara rätt så atletisk faktiskt. Men <laughs> jag tycker att det är, jag, jag, jag ser ut att ha så mycket ADHD i det här klippen. <laughs> För att jag jag bara står och dansar, sen hoppar jag över ett stativ, sen sätter jag mig ner och börjar spela trummor på mina knän. jag bryr mig inte ens om vad som händer. Jag bara helt jävla jolka liksom. Jag hoppar över och sen... Du vet så här, bara ja jag ser... Det, det ser ut som någon har filmat in på... Vet du vem han, Neal någonting, han som filmar... Han, han, han står och är med i konstiga sekvenser som händer, så filmar han sina egna reaktioner. Som om han vore där. Jaha, det har sett. Ja, du vet vad jag menar. Han skulle kunna göra en, en duett till den här. Att han står såhär och bara... Och sen tittar på över och hoppar över. Wow, wow! Och sen så att jag börjar sätter mig och spela så, och ja, men, håller på mig. Ja, men, ur kontext så blir det ju så. Men grejen är att här har vi ju bara sagt... Alltså, ni har kommit på att okay, vi ska tävla mot varandra vem som ska ja. hoppa högst. Mm. Och sen är det ju bara att du var ju bara så inbiten i att vara metal så här. Ja. Så du ville ju bara spela med till varje ja. låt. Så det, men det ser verkligen... Jag vet inte varför du gjorde det där dansmovet. Det är för frisyr. att värma upp ju, du ser ju, att man är ju atletisk. Vet du? Ja. Bra hopp. <laughs> nu sitter vi bara och kollar på när du gör ditt move. Men frisyren är väldigt spännande, den kommer man se på Instagram, för det är den första bilden. Ja. <laughs> det är väldigt kul. Ja, men jag kanske får göra det ännu svårare. Ja, den här var ju svårare. Ja. De, de första två var väldigt distinkta, eller i alla fall den andra det här ja. det, det skriket det känner man igen. Ja, men jag tror att det skulle bli en sån... Precis som Att du liksom såhär... Fan, jag känner igen det här. Vad är ja, det för någonting? Det. det var så jag trodde ja. att du skulle reagera på den. då tror... har fått kommentar på just en eh, <laughs> Från eh, förra veckan. Det är någon som har skrivit att det, det heter... Eh, lillebror och lilla syster. Va? Uh -huh. Stora syster och lillebror. Stora syster och lillebror. Det heter den serien. Jag skrånade faktiskt lite eh, kommentarer på Youtube från ja. förra veckan. Jag tyckte det var lite ja, intressant. Det var många som hade sagt så att ja, jag hade velat se Sagan om ringen eller Star Wars igen. Liksom. Men det var en grej som fick mig att skratta här. Eh, lite speciellt. Uh -huh. Det var någon som sa Jo så du kanske ska börja gräva i vad som sa sen, eller vad sjöng mattimum, mm. mattimum om här. Det skulle vara kul om jag hade haft tid eller brytt mig. <laughs> eh, och sen har eh, jag fått eh, den här eh, frågan som jag tänkte faktiskt att jag svara ah, på. jag kör. svara Kul. William skriver så här. Jag kan känna igen mig i Josefs allergier. Jag är allergisk mot mjölk, ägg, gluten, nötter, katter, pollen och jag har astma. Jag tycker så polisen först. Där. Pollen och jag har astma. Jag är 16 år, jag har 16 år och maten på gymnasiet är svårt att anpassa till mig. När jag blev glutenallergiker allergiker? Så det är liksom... Så, så I, I, I feel for you, William, with myself. Eh, nej, så kan jag inte säga. <puff> <laughs> eh, jag, jag vet inte liksom när jag blev eh, pollen och päls och sådana saker. Det var när jag var liten. så det var inget Men gluten vet jag att jag var 10 år gammal när jag fick den diagnosen. Men det skulle och, kunna varit så att du hade haft diagnosen de, i fem de, år? De eller? kollade på liksom kurvan, min viktkurva och sådana saker. Mm. Och från när jag hade haft, haft problem med magen och sånt. de sa att du har förmodligen haft det här åtminstone fullt utblommat sen du var sju typ. Kanske tidigare. Mm. Så att jag, jag gick åtminstone tre år och åt vanlig mat och visste inte vad... Hade det varenda tarmludd som fanns. Och min bror Adam som är fyra år yngre än mig, han fick ju diagnosen samtidigt. Så han var ju bara sex år när han fick den här diagnosen. Mm. Så det, jag kunde också haft den, för han hade samma problem som mig. Så då när de tog mig så tog de honom också mm. på samma grej. Liksom. Vilket var skönt för honom givetvis. Men så det, jag kan ha haft det länge. Men jag fick diagnosen när jag var tio. På den här kommentaren så är det en som har skrivit. Åh nej! <skratt> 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 Förlåt men det är ironiskt kul. <laughs> Hur då? Jobbigt läger för er dock. <laughs> Hur kan det vara ironiskt kul? Jag, tyckte det var, jag skrattade faktiskt, jag tyckte det var jätteroligt att så här, oh yeah. bara dra den här taskiga kommentaren. <laughs> förlåt. Alltså det, det är ju typ det värsta med, alltså så här, när man liksom bara hånskrattar åt någon och sen bara, förlåt, alltså jag menar ju inte så men... <laughs> det är ju faktiskt kul det är hur faktiskt jobbigt kul. ni har det. Ja. Ja, är det, någon, är det din mamma eller pappa som också är gluten? Morsan är gluten. Ja, så det är därifrån ni ja, fick det? Ja, okay. precis. Och, eh, jag har en morbror också, en av mammas bröder. Hon har tre bröder men en av dem har gluten också. Okej. Okay. Så att det, det kommer från mammas sida av släkten men jag tror inte mormor eller morfar har det. Mm. Och Jag vet inte om det har funnits högre upp heller men man kanske inte, man kanske inte visste att det fanns då. <laughs> jag vet inte. Nej, precis. Okay. Jag såg en jätterolig, på tal om så här diagnoser och att det inte finns saker, det kan jag tänka på nu direkt. Mm. Eh, att, eh, jag såg en rolig video som var så här, ja, när, när vi var små då, då, då fanns det ju inte ens någonting som hette autism. Det här är ju bara ja. något som är påhittat nu. Ja. Liksom. Mm. Och sen i, i nästa andetag så har den här personen då som inte tror att autism fanns när de var små, mm. Mm. Så här, nu förresten så ska jag lära dig att göra någonting på ett väldigt specifikt sätt och om du gör på något annat sätt någonsin så kommer jag bli väldigt arg på dig. Och här kan du få se min vägg utav jättefina tallrikar ja, som man får titta det. på men inte äta på. Inte rör. Du får gärna titta men inte röra. Ja. Och liksom så här, jag har gjort samma sak på exakt samma sätt i 40 år. Och man var okej, okay, ja. det, det var eh, nog inte att eh, autism inte fanns utan man nej. Så så visste tog, bara inte att fanns. Nej precis, så kan man ju säga om alla saker då. Ja, precis. Olika sjukdomar. Ölme ja, får ju ADHD nu för tiden. Ja. Ja. Hur många utav er hade svårt i skolan liksom, när ja, ni precis. var små? Också. Ja. En liten sidbrasklapp. Vad ska du göra i veckan Barry Wayne? Jag ska, just det, tack och hej. Jag, jag tänkte ställa det när du frågade mig vad jag ska göra på halloween, men sen så... tappar det. Eh, jag på andra Jo, alltså jag har ju, jag är ju i limbo här nu mellan kontoren. Ja, så att säga. Jag har haft lite problem med inflytt av internet och sådana saker. Det enda som vänt, det, Jag bara väntar på att det ska finnas internet i nya lokalen så att jag kan flytta dit och bara fortsätta. Ja. Liksom. Eh, jag vill inte flytta allting dit och så bara, “Aha, du får internet om tre veckor”. Jaha, jaha ja. då är jag fast liksom. Um, och det visade sig ju då att de inte hade dragit något internet in till min lokal. För jag satte i så här, ni vet, det kommer ju ett vägguttag. <laughs> det låter som att jag inte har någon koll på internet. Men det kommer ju liksom det är ett jävla skåp när man får internet. Om man bor i lägenhet, hyfsat nybyggd lägenhet, så vet man ungefär hur det ser ut. Ja, det är ett hål, som man stoppar in nätverkskabeln, och så ska det komma internet om man har beställt bredband. Ja. Tomt! Här händer ingenting! Det finns inget här. Och så bara Nej men det, är ju för att det sitter ju inte ens någon kabel in i det. Jag kunde liksom se in under. Det sitter ja. ingen kabel där. är inga tekniker och så bara går runt och kollar överallt. Bara, vad fan tar mitt internet vägen? För jag har ju redan beställt bredband. Ja. Och eh, de som jag beställt av har ju sagt liksom så ja här, men liksom här nu finns det internet. Och så bara, vad fan? Liksom fick gå till serverrummet och titta. Ja men här sitter ju en kabel, var tar den vägen då? Och så visar det sig att de som de har bara dragit kabeln till en lokal bredvid, i deras elskåp. Där hängde min internetkabel avklippt. Såhär i en spola. Jag bara... Jaha? Min, min lokal är ju 10 meter ditåt. Hur fan ska jag få hit det här då? ta Jag har faktiskt, jag har, om ni har hört någonting Om det har plingat så har jag faktiskt ljudet på På min telefon för att jag väntar ett samtal från en tekniker som ska dra den sista biten så att jag kan få internet. Ja, du har fått att de ska komma nu? Och... Jag har fått att de ska ringa till mig och säga hej, vi kommer någon dag. Ja. Och det är det samtalet jag väntar på. Så jag hoppas att de kan komma typ idag eller imorgon för då går flytten någon gång den här veckan. Ja. Med alla grejer. Och jag, jag har varit med min pappa två hela dagar och byggt en vägg och lagt matta och fixat så att vi ska kunna hänga upp de här grejerna. Så det är på gång. är Det, mm. det är bara att vänta på att få ett godkännande att nu funkar internet. Vem fan, nu plingade det igen. <laughs> Helvete. Ja, ja så, så, det, här, så det, kan, det kan bli att det här är det sista avsnittet av Synkat Podcast här. Men det kommer se likadant ut sen mm. och låta likadant. Mm. Men vad eh, som ni vet. Wow. Men det kan också bli så att jag måste vänta tre veckor på att de kan komma och Kommer du lösa padel. en eh, yrkesplatsparkering till mig då? Borta. Nej, du eh, <laughs> Du får ju då alltså... Jag kommer att åka buss i vilket fall. Så. Ja. Jag får cykla, åka skateboard, eller springa, eller åka buss eller ta ja. flyget. Oh. Ringa och flygbolaget. Ja, det kan jag göra. Ja. Ni är skyldiga mig några flygturer så nu har jag ett förslag. Ska jag, säga. Eh, vet du vad, att, jag kollade faktiskt igenom våra mejl eh, innan idag och eh, såg att vi har väldigt många frågor kvar. Ja. Eh, det är också många som har skrivit frågor eh, till det framtida avsnittet med Anna. Tack för det, fortsätt gärna att om ni har någon fråga eller någon fundering eller någonting som ni tänker att vi kan prata om tillsammans med Anna i hennes framtida avsnitt som vi inte har spelat in än, så det finns fortfarande liksom tid mm. Mm. att skriva in. Men jag tänker jag börjar nerifrån här nu. Och nu. Nu har jag gått igenom, så nu finns det ingenting som jag kan hoppa här. Ja. Okay. Ja. Varning för content. Oj. Hallå skäggklädda taskiga människor, tror jag. Det finns en anledning varför jag kallar er taskiga, mest matte. Och det är för att jag precis lyssnade på ert 51 avsnitt av podden. Alltså avsnitt 50. Onödigt komplicerat. Då sa youtubern att mejlkorgen var rensad, även fast ni inte tog upp mitt asbra mejl. Så nu skriver jag igen med aggression denna gång och fortsätter pusha mitt segmetförslag. <laughs> Saker man kan säga i sängen och i matkåret. Jag har ett segmetförslag. <laughs> Jag tycker att ni borde göra en lögn, två sanningar för det skulle tillbringa någon form av content till eran annars innehållsfattiga podd. Och sen en obehaglig smiley. Sån, du vet, dödblick-smiley. Mm. DBSDB gjorde det här förut, det tyckte jag var ett av de bästa avsnitten. Tack för att ni plågar min trumhinna en timme varje torsdag. Ha det bra, Mvh. Vi skulle väl kunna göra ett försök på det här. Jag tycker att det är sjukt svårt att hitta på vi, vi vet ju också väldigt mycket om varandra. Ju... Vi, ja, vi skulle kanske kunna göra ett försök mm. nästa vecka. Oj, det blir en läxa. Det blir en jobbig läxa. Jag måste skriva in det i min kalender i Ja, Men ja. Vi kan försöka. Vi ska försöka minnas. Och om vi inte minns så får du mejla igen, din jävel. Jag, vet du, vet du, jag, jag skriver upp direkt här nu. <laughs> och Det blir ju jättejobbigt om det är bara är jag som har gjort det. Ja, det, oh, Men hur, är vad är reglerna? Alltså man ska ha... Du ska skriva Men... två sanningar, två sanningar en lugn. och en lögn om dig själv. Och så säger du dem och så ska jag lista ut vilken som är lögnen. Ja, och inga så här, jag eh, hoppade NO 66 i mellanstadiet på höjdhoppet. Nej, och så, det... så var det egentligen 1,65. Mm. Ja, det är ju tråkigt. Ja, nej, det, måste vara. det måste vara något. Som i, i, i sin helhet ja, jag, jag, osant jag, fast... jag har bajsat på mig i, ja. i, i gallerian Sant liksom. ja. ja Nej, för du var på Willys ja. ja, men sådana finter får man inte tro Nej Ja men det är en kul idé, tack för content Förlåt för att jag hoppade ditt andra mejl, men det var säkert asdåligt. Eh, här kommer ett till mejl. ”Morgon morgon skäggtomten och skäggtomten med mjölkmustasch.” Det är du. Jag att jag saker som du har både vi... <laughs> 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 oh jag vill börja med att säga att er podd är bland de bästa poddarna som jag har lyssnat på. Okej, okay, här har vi någon som ljuger. ”Ni lyckas alltid få mig att skratta till eller åtminstone le. Sluta absolut inte med det ni gör. Eller ja, det är ni som bestämmer men jag skulle bli väldigt ledsen om ni skulle göra det. Men det så har jag tre frågor till er. Har det hänt er någon gång att ni har varit väldigt exalterade över något? Till exempel dricka lättmjölk. Men så är det någonting som bara förstör allt. Ni är inte lika exalterade. Eh, ja, det där händer väl rätt så ofta. Kanske inte specifikt med lättmjölk. Mm, eh, men att man är taggad på någonting och en liten grej sker som gör att man måste vara “åh oh, fan, det blir inte här kul längre”. Nej. Eh, det, det, det tydligaste eller lättaste som oftast händer är ju typ såhär, jag är så jävla sugen på att spela det här spelet nu. Och så bara, fan, jag måste ladda hem det. Jag hade det inte installerat. Ja. Och så sitter man och laddar hem det och så går det liksom en 10 minuter, en kvart liksom. Och nu är jag inte sugen längre. Nej, Nej det, är, det är exakt det som har hänt mig nu. För Jag skaffade ju Red Dead mm. igår och våra syskon var förbi igår. Brorsan fyllde år, en utav dem. Mm. Och vi skulle ta dem på hockeymatch. Och och sen hem till oss för lite bullenskorv och, och, och korv mm. uh, och Då var det så här, på förmiddagen så var jag, satt jag vid datorn och så här, men jag har ändå timmar tills de ska komma. Liksom. Jag vill spela någonting. day scene. Det blir för mycket liksom, kränga... Mm. Effort. Ja, för mycket jobb. liksom. sa ah, inte riktigt det. Jag vill köra CS, nej, smite, nej, rocket League. Och så landade jag till slut efter typ tre timmars search. Liksom soul searching. Ja, men jag, jag måste nog ha ett nytt spel, jag vill gärna köra Red Dead Redemption. Mm. Så då skaffade jag det, så började jag ladda ner. Tio och en halv timme skulle det ta. Mm. Hopp. då blev det så här. Det blev lite tråkigt, men jag, vi har ju skaffat internetkabel nu och vi har switchar från dig. Då börjar jag dra det genom lägenheten. Mm. Eh, dra den här sladden och så fick jag i det alltihop och sen sa jag att nu ska det bara ta två timmar typ. Eh, och Sen så kom ju syskonen och det, så blev vi inte med det. Och Sen på kvällen så blev det sent, jag orkade inte sätta mig och spela. Mm. Och, sen idag, och Sen igår så eh, tog vi en hel dag på soffan och då tänkte jag men då när Olivia förmodligen somnar vid nio, då kan jag sätta mig och spela. Men jag var också jättetrött vid nio, så jag somnade också typ då. Och kolla på Formel 1. Så det blir nu, idag kanske? Eh, det blir idag, ja. precis. Så då, men då, nu, nu, nu är jag så här, jag har inte samma känsla. <laughs> Tappat det lite. Ja. Jag tror att, alltså... Så fort du, det, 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 det spelet sätter man sig in i väldigt snabbt. Det ja. är en stark start på det mm. spelet. Så jag tror att bara du kommer över den här, den här tröskeln av att trycka play, ja. så kommer man vara mm. Om ni skulle få vara vilken karaktär som helst i en film serie, vem skulle ni ha varit då? Spiderman? Easy? Vad? Så jävla kul att svinga fram. Uh, Ned Stark. Okej. Okay. Ned Stark ja. av alla också i Game of Thrones. Ja, men jag tror jag hade gjort det bättre. Alltså. <laughs> uh. You wouldn't have gone over your head. Nice one. Uh, om ni satt i riksdagen och fick bestämma vilken lag som skulle tas bort, ändra på en lag och lägga till en ny lag, vad hade ni valt då? Jag hade satt stopp för chat control 2.0. Det här har jag missat. Det är ett förslag nu. Vi ska uh -huh, ha ännu mer koll på vad vi gör på internet. Uh -huh, Jaha, hejdå. Uh. Men, menar menar du här liksom får ta bort en lag, eller ändra på en lag? Eller lägga till en ny lag? Eller var det alla tre vi fick göra? Ta bort en, ändra en, Eller Är det eller 'fuck, marry, kill' det här? Fast med lagar? Jag tänkte var... <laughs> ja, jag vet inte. Faktiskt. Ja, men den, den, den är inte ens igenom än, men den är på väg igenom. Så den, den hade jag satt stopp för. Ny, nya, lagen, nya lagen, man får inte ta mer betalt för öl på krogar än vad det är på Systemet. Där har vi det! <laughs> man får gå 10% profit per såld enhet. Mm. Ja, ja det är nog bra. Ja. Ändra på en lag då. Uh, det känns som att man kan göra mest skada. Det känns som ja. att det är väldigt många lagar som funkar som de är. Skulle jag ändra eh, successionsordningen? <laughs> <laughs> ah, jag vet inte. Jag, är inte. jag har inte en lagbok i huvudet, så jag tror jag skippar den faktiskt. Får man skippa saker eller? Jag skippar. Det är lagen du ändrar, mm. så att man får skippa saker. Mm. Det ändrar jag. Ingenting får vara obligatoriskt längre <laughs> i samhället. Uh, jag går vidare till nästa mail. Ja, gör det. Uh, roses are red, darkness is black. You touch me, I'll touch you back. Hej humba, bumba, rumba och Glocken, barocken. <laughs> Oh shit. Hur mår ni idag? Jag mår bra. Hur mår du? Vi har inte eh, frågat varandra. Nej, men ja. Du är inte så sjuk längre? Nej. Bättre? Du dör just nu. Ja. Egentligen så skiter jag i det och vill bara att ni svarar på frågor från mitt tomma huvud. Vilken låt från eran 'Decisions We Made' EP tycker ni är bäst? Jag tycker personligen att 'Nobody Likes A Copycat' är bättre än Marre. Är Bättre än Marre? Marre. Marre Nysman. Är den bättre än Marre? Det är en meme, folk brukar säga det. Uh -huh. Du hänger inte typ med? Nej. Nej. nu känner jag mig jättegammal. <laughs> ja. <laughs> uh -huh. Uh -huh. Jag gillar 'Nobody Likes A Copycat'. Ja, men det är... mm. Den gillar jag också faktiskt, för den har ett väldigt... Uh... Den, den, uh... Ja, men den är bra, jag gillar mm. det introt. Mm. Jag tror att jag har skrivit mycket dum, av den dum, låten, dum. så därför gillar jag den också, kanske lite extra. Mm. Sen jag har jag skrivit uh, mycket av det musikaliska på It's Fine. Don't you believe me? Och den gillar jag också. Ja. Och den var väldigt bra live, vet jag. Mm. Så den skulle jag nog säga är bra. Ja, men jag kommer nog säga att nobody likes a copycat ändå. Mm. Constellations tycker jag. jag tycker de Alla är, är bra. Jag gillar dem faktiskt. Bra. Mm. Fråga nummer två. Om det fanns ett spel ni önskade att ni kunde spela som om det vore det första gången igen, vad skulle det vara? Det pratade vi ju om i förra avsnittet. Det gjorde vi faktiskt. Du sa Far Cry 3 då va? Eller Nej, så jag a sa Alien Isolation. Du sa Alien Isolation. Vad sa jag? Du sa inte du Red Dead Redemption typ? Ja kanske, eller så sa jag Minecraft, eller så sa jag The Last of oss. Jag tror jag sa Last of us. Mm. Det här var mina tråkiga frågor, jag hoppas att podden stängs ner för att vara för big brain. I alla fall, jag måste gå och gömma mig i Glubbans strumpa igen. Är det där du försöker pilla ut hela tiden? Ja det är någon jävel som springer här nere. Det är Meltdown som skrev ja. uh, mejlet. Åh oh, jävlar. Okej, okay, vi älgar vi vi på här för att vi, någon gång måste vi ta oss igenom de här jävla... Ja. Hej Gloten, till. Nej, vad fan står det? Hej Gloten Glotelito och din kompis Mattinbum från Synkat Podcast. Min fråga är om ni hade fått göra en film eller serie, vad hade den handlat om och vad hade det varit för stil på den? Till exempel skräck, komedi, live action, animerat. Ja, jag tror ni fattar. Samt så undrar jag även vilka skådisar ni hade haft med i projektet. Tycker er podd är väldigt kul att lyssna på. Keep up the good work. Mvh Williamo. Spännande. Jag hade ju gjort någon av mina böcker till en eh, serie, tror jag. Mm. Eh, eller film. Jag tror eh, den piratboken jag skriver skulle nog göra sig bättre som film. Och eh, den andra fantasyboken jag skriver skulle nog göra sig bättre som serie. För den är, väl, alltså, det är lite lik Game of Thrones i det här att det finns väldigt många karaktärer som man följer i olika delar av mm. den här världen. Så att eh, fantasy, Game of Thrones-like, eh, Sagnar ingen film, nej mm. serie så. Mm. Och eh, en piratfilm. Jag vet inte vad man ska säga att det för genre på dem Action, drama, thriller, mm. fantasy. Jag hade nog, det kommer låta väldigt eh, gjort, men jag skulle ju gärna vilja göra en riktigt bra zombie-serie. Mm. Ja. Överlevnad, mörkt liksom. Inte så här, och, och, och Inte det här av människorna har alla byggt settlements utan jag tänker någon som vandrar liksom genom ja. ett öde landskap och så. Men det, det, har jag, det skulle jag gärna vilja ha gjort. Men skådespelare? Jag kan ju inga skådespelare. Nej. Alltså vem? Jag hade nog hellre tagit någon okänd. okänd ja. Ja, som inte är kopplad till något annat. Nej, exakt. Det är och sen så skulle jag vilja ha att Peter Dinklage spelar en roll. Mm, vilken mm. då? Någon dvärg. <laughs> Förlåt. <laughs> ja, vi går vidare till nästa. Uh, below matlagningsprogramledaren och matteläraren. Jag har en fråga till er. Kan inte ni göra ett avsnitt där ni bara gör en massa storytimes? Det hade ju faktiskt en professionell podd kanske kunnat göra. Men eftersom ja. att vi inte är en professionell podd och inte minns så mycket stories. Jag tror typ inte så bra på att berätta stories om det of my head heller. Det är någonting som jag Nej. önskar att jag var. Ja, man, man skulle ha behövt förberett i så fall. Mm. Liksom Det här är berättelserna jag ska ta. Men man har ju alla fall för att jag, har jag, jag har inte varit med om så många intressanta saker. Nej, inte så att det skulle bli en bra story direkt heller. För det är, alltså, om jag, jag skulle kunna berätta en story men då skulle det bli typ så här. Och sen så kom ja. dead. Bed. sen kom dead. Så fan, om, vi, om jag har en bra story så kommer jag säga den. Ja, alltså det, det, det får växa fram i ett... Naturligt. På naturligt vis. Jag berättade en story idag om när jag träffade Glenn Strömberg. Ja, det blir inte bättre än så. Nej, men det var en bra story. Ja, tack. tack. Ja. Tjena era småkorvar till poddare. Jag tycker det är jättekul att höra när ni spelar DND, då jag också gör det. Jag har ett tips på hur man kan göra fighterna med fiender roligare. Lyssna nu. Då. Ja. Det vi spelar med är ett så kallat fummelslag. Det är om man slår med det sämsta möjliga. Det är 20 om jag minns rätt. Mm. Då kan spelledaren välja vad personen gör för fummel med sitt vapen. Det roligaste vi råkade göra var att en av oss skulle skjuta fienden med ett armborst men slår ett fummelslag och träffar en av oss i axeln med pilen. Jättekul tillägg till DND. Rekommenderar det starkt. Älskar podden. Slutar snarast. Mvh Victor. Det där har vi kört med. Det här kör vi med. Det står med mm. i regelboken. Fummelslag. Jag tror det var... Eh, om det var någon som tappade en dolk i låret på någon mm. annan. Och Just det. Uh -huh. Jo, det var eh, din bror uh -huh. som var högre upp på fienden och skulle typ sticka in båda knivarna i ögonen. Uh -huh. Tappa ena på den som står och slåss Ner vid fötterna. Ja, uh precis. -huh. Det var det, det, det ett fummelslag. Jag tror att om Timme fumlar någon eldboll eller, något någon gång, eller någon syra och sköt rakt mot någon men, uh -huh. men att den inte lyckades göra skada. Något. Jag vet att man, vi har fumlat uh -huh. lite grann eh, på varandra. Vi har ju mm. faktiskt en tendens till att slå dåliga slag på tärningarna. Ja, så. faktiskt. Så, ja, men vi kör med fummeslag. Jag läste en rolig eh, regel som jag funderar på att man ska pröva någon annan gång. Kanske inte i det här äventyret, men att man eh, kan spela med en flashback-funktion. Mm -hmm. Att man har typ tre stycken flashback-funktioner eh, någonsin som man kan använda. Mm -hmm. Där det är liksom att någonting händer och så kan man använda sin flashback och säga ja, fast minns du att och liksom såhär, att man kan säga, fast minst att jag, typ Nathalie, skulle kunna säga att jag skickade min fågel och går runt andra hållet och attackerar dem bakifrån. Mm. Och att liksom såhär, i live, kunna ändra storyn på ett drastiskt sätt, men bara ja, man har coolt. ett fåtal sådana var. Ja. Att man kan dra den här, but do you remember? <laughs> så, ja. ja, ändå kul eh, ja. grej faktiskt. Eh, fan, ska jag ta en eh, sista eller? Ja, gör det. Vad tror du om det? Det tycker jag låter bra. <tryck> oh fan, jag, nu hoppar jag ändå, för jag tyckte att det <tryck> var någon bra här. Vänta, det var så jävla långa. Här kommer den, den här. den, här, den här. Oh, Jävlar, den var lång. Men skitsamma. Här står det, tja tjena hallå snorblobben och... <tryck> Okej, okay, jag bara säger det. Tja tjena hallå snorblobben och matikum. Jag hade velat säga att jag skulle vilja ha mer avsnitt av podden om det inte var så att era skäggiga röster har fått mina öron att blöda. <laughs> fan är en skäggig röst? Ja det är bra, muff, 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 mufflad, mufflad liksom. Mufflad, muffligt. Och... Muffligt. <laughs> Gjorde <laughs> du muffligt? Oavsett vad vill jag säga att det ni gör får min vardag att bli bättre och att era content får mina brallor att bli bruna och kanske lite vita också. Vem vet? Vad i helvete är det här för mejl? Till skillnad ifrån de andra fyra lyssnarna och två tittarna så hade jag velat höra mer filmsnack och glöm inte bort att nörda ner er. Dessutom vill jag ha mer gäster. Kenny. Så se till att muta er gäster med de 14 ören som ni har tjänat av podden. Det <laughs> är spot on här det ja, så länge. mycket facts. Alltså. Samtidigt börjar det lukta lite väl mycket svett i poddrummet, så se till att ta med lite andra gäster också. Då syftar jag såklart på de östrogenöverflödiga. Okej. Okay. Jag antar att ni vill ha en fråga, så här kommer den. Vad tycker ni om badhus? Är det bättre än att bada utomhus? Vänta, det var fan två frågor. Ah, ja. Tack inte för att ni får allas kuddar att vara varma på båda sidor och sjukhusräkningen för mina öron skickar jag om 12 sekunder. Med korvluktande hälsningar George Gris. Skickat från din farmors väckarklocka. <laughs> Jävlar vad mycket det var som hände i det här mejlet. Alltså. Vad tycker du om badhus? Alltså, jag, jag kan tycka att vi har haft rätt kul när vi har dragit på badhus. Mm. Eh, när vi var yngre. Men jag slår ju alltid ihjäl med i den där äventyrsforsen, jag <laughs> tycker det så ont. Så det blir lite typ värt det. Men att hoppa från trampoliner och sådana saker tycker jag alltid är kul. Mm. Åka lite rushkanor, skratta och stoja och stimma. Men ja det, jag tycker att det är lite ofräscht, men det, det, det ser man alltid ofta förbi. Men att man tänker så här, hur många Pinkat i till det klårfyllda vattnet just nu. Mm. Jag kliar i ögonen och så här får en kallsup med någon ja, jävla fyfad. svettpink. Och... 80% kiss, 20% ja, alltså vatten. Ja typ, så att det är lite snuskigt. Så jag, jag, jag föredrar egentligen att bada i sjöar eller sådana saker. Mm. Eller, eh, jag kan tycka det är lite trevligare, lite roligare. Man kan bara simma, mysa, man hittar någonstans att hoppa. Hoppa från stenar och sånt det är jättekul. Mm. Eh, jag är mer utomhus tror jag. Oh. Alltså När vi åkte och badat i sjöar och sånt. och så bara, kan Man kanske eh, köper med sig pizza eller någonting. Oh. Kan sitta där och sen så badar man lite och sen chillar man lite. Mm. Och så, ah, nej Det tycker jag är bättre. Oh. Så, uh, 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 jag är grät. Ju... Jag gillar ju inte att bada i pool så mycket. Jag, jag brukade nej. göra det när jag var mindre, men då fattade man ju inte heller. Men nej. sen nu när var, varje gång jag varit utomlands här och de har en pool också. Jag bara, nej jag tar havet. Oh. Havet är ju där. Det där kommer jag inte att förstå dock. Alltså jag förstår inte hur man kan välja att bo på ett hotell som är precis vid havet och det finns en pool och så väljer man att ligga vid poolen och bada i poolen när vattnet i havet är lika varmt. När jag var ute i Spanien nu faktiskt, då, då var ju jag polare. Hade än, du nära till havet? Vi hade några 200 meter till havet. Mm. Men, Men du har en egen pool? Ja. ja, det är skillnad också. Ja, vi hade en egen pool och där låg jag och läste. Och mm. Sen hoppade man ner och det var varmt och skönt och jag kunde simma längre liksom, För Jag tycker inte så kul att plaska och plåska <här> Det är bättre <här> det är roligare att bara simma. Och jag, jag badade inte i havet alls faktiskt. Då. <här> ja, det är lite fel. Du måste ju inte Det var lite bara. kyligt tycker jag. Lite kyligt. Ja, där hörde ni eh, orden från badkrukan. Han är allergisk mot saltvatten också. Här. <här> Helvete. Eh, ja, vad fan ska vi säga mer? Jo, kolla in vår Instagram, ja. Synkat Podcast. Vill du skicka in mejl som vi troligtvis kommer att kasta i skräpposten mm. så är det Och Det här kan vara det sista avsnittet som är i den här miljön. Men det får ni veta nästa vecka. Det kan ja. bli spännande. Det blir spännande. Följ också oss på sociala medier a ätmattinbum. mattinbum sitter här yeah. överallt på Youtube, Twitter, Instagram, TikTok. Jag är @NeoGluten på Instagram och Twitter. Jag är mm. också ätglotsfc på Twitter om ni vill läsa om, om när jag twittrar om sport. Men eh, annars kan ni kolla in ätneoticesports på Twitter. Det blir kul. För det, det är säkrat kval till division 1 nu. Så kommer det kommer bli en hel del roliga poster förhoppningsvis framöver. Kul! Då hörs vi någon annan jävla gång. Dra åt helvete, god jul om två må en månad och hoppas ni hade en trevlig halloween. <laughs> nu har vi synkat. Ho, hej då. Hej då. Se om du kan komma på någonting som man kan säga både i sängen och i matsalen. Matsalen? Matbordet. Matmordet. Mat mat <laughs> Oj! Matbordet. Det är min serie jag ska göra. Matbordet. Jag dödade dig med då <laughs>